Mysterious Pumpkin allihopa startar vi med här. Det är dags för oss att köra Virizion Raid-timmen. Jag vill verkligen få shinies, för jag har ingen Christian med. Så lämna liken, gör gärna det. Jag ska köra en challenge. Jag ska inte fånga Virizion. Jag får inte fånga Virizion, så ni ska få se hur det här går till. Som sagt, liken, gå in och prenumerera, tryck på klockan, den har den där. För på Instagram, det är Johans Pokémon Go. Nu kör vi! Go, go, go! Då hoppar vi in. Fina. 7 stycken inne, gratispass. Vi ska inte ha den gröna, vi ska få den nu röda, rosa, aktiga. Ready? Det är många, många här. Är någon som vill få shiny då? Någon som kommer få det? Ja, det är några. Det är bra. Jag med. 3, 2, 1, shiny Virizion till! Nej. Ja, det är den som verkar få det bort va? Men så fick vi se. Ludvig! Nej, okej, vi ser. Nej, 100%, jag har inte det i huvudet. Och just det. Den här är 100. 21.35, mitt är 21.36. Min är 21.30. Men kanske bra, men just det, jag har ju en challenge idag. Jag får inte fånga Virizion på egen hand. Så är det någon som vill försöka kasta ett kast? Okej, börja. Okej, du kan hålla telefonen. Det här blir ett svårt challenge, jag får inte fånga idag. Så det är, jag överlåter åt alla som är på det timmen. Jag vill också fånga. Ja. Ja, det är bara att köra. Ja, excellent, bra. Vad heter du? Ja, det var Lukas, det är bra. Tänk om du får den på första. Okej, ta en till. Så jag har regler, jag lägger till en regel challenge. Om man får excellent, då får man kasta igen. Annars inte. Okej. Okej, excellent, bra. Åh, 15, 13. Han missar, men det gör ingenting. Okej, då får den andra kasta. Fokusera. Okej, kasta igen. Nu måste du i alla fall få en träff. Hoppas att du får ner den. Och jag tänker om den är 100%. Har du den där Pokémon? Ja, jag har, men jag måste få shine. 21.36. Great. Det är inte, mina 25.50. Okej, vi måste ha en ny sån kassa. Okej, Sofia fick den inte, nu är Arvid här. Vi hoppas nu. Alla på Raid-timmen och alla följare här får fången åt mig. Men jag tänker om den är 100%. Okej, vi måste ha någon annan. Okej, Alfons. Okej, dåligt kast kan vara bra. Okej, Alfons missa. Så jag får shiny, grattis. Kolla på Sofia och Lucas, alltså de har fått båda shiny, alltså stort grattis. Jag vet inte vad som hände, men under challengen försvann inspelningen, alltså en bit av den. Så ni såg inte när Alexander fick min Virizion. Men i alla fall, tack Alexander, han fångade den, så han grejade den challengen. Men jag ska fortsätta, jag får inte fånga Virizion själv. Men så här såg Virizion ut och den var 10-15, så det var nice. Och nu har vi en Virizion där, Mega Garchomp där, så nu, vi får se vilken det blir. Oj. Det var bara en minut kvar på Mega Garchomp, men vi måste ta den. Innan det här är min första. Köp pass, yes, jag skulle kunna köpa 3, men nu köpte jag bara en. In. Okej, vi hinner, ska vi bjuda in några. Ser ni här, jag fick det här paketet av Malcolm, alltså tack 3, jag kommer öppna det på ett sånt avsnitt när jag öppnar om alla paket jag har fått. Vem kommer få shiny Garchomp då? Ja! Lukas! Ja, de skrek för lågt, jag kommer få den. 3, 2, 1, 0! Shiny! Lukas fick shiny! Nej, vänta. Lukas fick shiny! Se? Nej. Tyvärr. 22.37, är det bra? Det är en bra fråga. 32 är 100%. Okej, min är inte så bra. Och lugn ner, challengen är bara för Virizion, så Garchomp får jag fånga på egen... Skulle vilja säga hand där när jag fick den. På egen hand får jag fånga den. Men jag fick den inte, vi fortsätter fånga. Hopp, får en på dolkast. Ja, det är bara på Virizion, bara på Raid Pokémonen liksom. Åh! Yes, ja, vi fick den, nice. Riktigt bra. 20 vanliga candy, det är prima. 15, 11, 14. Och vi har nästan, vi måste ha 75 candy mega energy för att kunna evolvera. Jag hade velat göra mega evolvera nu! Let's go. Ska göra en av de raraste evolverna just nu i Pokémon Go faktiskt. Riktigt fint. Jag vet inte ens vad den här evolven heter, så sällsynt är den. Backscalibur. Jag har inte någon candy, jag har inte den här Pokémonen alls. Nu kommer till och med polisen här, för den är så sällsynt här. Ny i
Pokédexen! Alla ska följa Johans Pokémon Go på YouTube. Hejdå! Hejdå! Yes, yes, yes! Kom för nu är det dubbel inspelning här. Det är en classic, classic. Vi ska se oss för. Det är också en klassisk sak. Alltid viktigt att se sig för. Verissi mot Verissi igen. Och nu! Yes! Oh! Yes! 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 Lucky, lucky. Okej, okay, Julius, jag vill kolla på din först. Lucky. 100%. Nu! Nej! Okej, ja, ändå nice. Johan, let's... Åh, oh, jag fick Lucky. 14, 12, 15. Oh, jag vet inte om jag ska power upp den eller inte, men ja, tack Julius för traden. Riktigt nice. Och nu ska vi in på Verissian. Nice, nice. Hoppar vi ut. Verissian är här. Kommer upp symboler där för att vi har så här party uppe. Det är riktigt nice. Yes. Så köper jag, måste köpa till pass. In. Ja, men alltså glömde ju säga, jag har ju med mig priser. Samma som förra gången, att man får välja från min perm. Och så har jag med mig en till grej, ingen speciell grej, men en grej som ni är vana vid. 5, 4, 3, 2, 1, go! Nej! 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 Joinar festen med en shiny Verissian. Ja, någon skärm verkar ha frusit här. Och just, jag är på att fånga, jag får inte fånga. Vad är det? Dolkast. Yes, den extra. Kom igen, vänta. Han kanske får. Yes! Jag gör första bollen, nice. Gustav, tack så mycket. Första bollen, det här är ju enkel challenge. 11, 14, 12, givet var tyvärr dåligt, men vad är det? Vi hoppar ur. Ja, Lucky blev helt okej. Okay. Kunde önskat för mer, men ändå riktigt, riktigt nöjd. Ni får skriva i kommentaren om jag ska power up Verissian ändå, Lucky Verissian. Men jag skulle gärna vilja vänta till en shiny. Har vi någon mer i närheten? Vi ska se nu, där har vi ju en till. Och man vill ju gärna ha shiny. 15, 11, 11 till Alexander. Nere, det går snabbt här. Nu är det sista chansen för mig att få shiny Verissian. Verissian försvinner ju imorgon, så det är verkligen sista chansen. Och när ni ser avsnittet har Verissian försvunnit för länge sedan. Alltså det är... Kom igen nu. Sista raiden på dagen. Men Alexander ska få trycka fram. Han ska få trycka fram, för han fick ju shiny förut. Go då! Alexander, yes! Magic fingers! Yay! Nej, verkligen som någon får. Alltså, vad är det som händer? 21, 22 och nu måste någon fånga. Vem vill fånga? Awesome, nice. Ta bara nu första bollen nu, Alexander. Vi gör en... Nej! Go! Nej, du kör igen. Du bara träffräkna som ett kast. Raid precis in efter attackanimationen. Nej, synd. Christian, gör en great. Kom igen Christian, hjälp mig med den här challengen nu. Nej. Bär. Okej, där. Julius håller på att filma här samtidigt i sin kanal, så det är väldigt mycket här. Det är... Go. Julius levererar bästa kastet på den här Verissianen. Tack Julius. Go, nice. Ja, det är fint. Okej, okay. 6 vanliga, 5 candy XL. Givet, kom igen, topp. 15, 11, 11. 59 vanliga, 35 candy XL. Nu är det dags för mina och Christians priser. Och kanske någon till, hur ser du? Till alla. Nej, det verkar som alla ska få. Är det det här? Nej. Kolla, Christian. Han är för snäll. Pokémon trick or treat. Alltså Halloween boosterpaketet, det är fyra, nej det är bara 3 kort i. Alltså det här är, och så har man så här Halloween logga. Det här paketet är riktigt, riktigt nice. Av snällt. Topp 3. Va? Får jag ännu mer? Han öppnar. Och jag fick 2 till för jag var i topp 3. Det var högsta liksom Verissian alltså. Oj. Får jag ännu mer här nu? De här är ju inte hemmagjorda paket, men jag har fortfarande fått det, så vi får spara till det avsnittet med, alltså tack! Alexandra har fått första pris. Jag tänkte svara. Tagen där Alexandra, så tack Christian, nu är det mina priser! Julius? Jag tror jag inte orkar öppna det här idag. Christians paket, Ja, jag ska öppna det!
Let's go. Det är verkligen vintership start. I starten har vi reverse. Bara. Nice. Oh, nice. Nu ska Alexander följa några kort från min pärm från 151 setet och en bonusgrej. Stort grattis till Alexander. Bonusgrejen där var en holosignerat av en Pokémon Energy kort av mig. Hollow Gengar. Malcolm får Hollow Halloween Gengar. Alltså ser ni, han öppnar ett till paket av Christian. Han får alltså två EV-max och en V. Alltså vad är det som händer? Jag skrattar. Med det där allihopa så avslutar vi dagens avsnitt. Alltså ingen shiny till mig. Jag undrar om, tror ni de lämnar liken eller? Hoppas det. Ja, det ger like. Ja, så nu får ni lämna den nu för att och trösta mig liksom. Prenumerera på Johans Pokémon också. Så trycker du på klockan också. Den har ni där. Like, prenumerera eller jag kommer till dig. Nej, han var skön. Instagram Johans Pokémon Go. Gå jättegärna in där och följ mig gärna om ni tycker om contenten. Där, om ni tycker om det som är där. I alla fall, tack ni som kollar hela vägen. Ni är bäst, ni är underbara. Hej! Då, det låter så mycket. Så vad hände nu? Episkt bonusklipper alltså. Jag trodde inte det här skulle ske, men webbhallen har fixat, jag har ju betalat för allting. Men en grej kom som jag har längtat efter så mycket från 151 sättet. Kolla här. Papper, nej men booster bundle. En hel case, alltså med 10 styckna booster bundles. Alltså det här är helt sjukt.